Så här var min plan, att nu till höstlovet som precis har varit så skulle vi ha byggt färdigt allting. Det har vi inte gjort. Nej, men det rör sig väl framåt, fast det kanske inte syns så mycket som man skulle vilja. Den är nog kanske utseendemässigt i sämre skick nu än sist du var här. Jag hänger på lagar liksom typ varje kväll och bara kollar grejer som kanske skulle kunna funka. Så det är väldigt roligt. Min sambo tycker inte att det är lika roligt. Men vi gillar olika. Det har äntligen blivit dags för nästa etapp av Sveriges bästa bilbyggartävling. Nu kommer vi få se våra deltagare mitt i processen. Har de viljan, kunskapen och tiden som krävs? Välkomna till Laga Challenge! Här händer det grejer då. Ständigt. Full produktion här på dagarna. Sist du var här, då var det ju helg. Nu är det ju vanlig vardag. Mm. Så då är det fullt ös. Från morgon till kväll. Ja, vad säger man? 2 steg framåt, 1 steg bakåt. Ibland 2 steg bakåt, inget framåt. Lite sådär. Den är nog kanske utseendemässigt i sämre skick nu än sist du var här. Eftersom att nu är den ju kanske ännu mer isärplockad och isärsprängd sådär. Vi rör oss faktiskt framåt, även om det går långsamt. Typ samma sekund som du klappade ihop och åkte härifrån sist så tog jag fram storkapen och så kapade jag bort rubb och stubb i fronten här. Allt från torpeden och framåt är ju liksom nytt nu då. Ja, det är nytt. Jag jobbar inte med nytt. Det här är en gammal, vad heter det? Det är en gammal verktygstavla som jag kapar ner. Och lite så. Här till exempel, här har vi satt dit temporärt lite motorfäste. Där vi kapar sönder en gammal skolbänk. Så det är lite tuggummi kvar här under. Man tager vad man haver, som Kajsa aldrig sa tydligen. Jag hade ju gjort de här liksom ramskenorna innan. Sen har jag hållit på då och mätt i ungefär 1000 timmar för att de ska vara precis på rätt ställe. När de väl var det, då började liksom den stora svetsningen. Men du, en fråga här. Ja. Skulle inte du ha tornen från BMW-grejen som? Jo, exakt. Det var tanken. Men sen kom jag på det att om jag kapar sönder de där tornen, då har jag liksom kapat sönder min enda referenspunkt jag har, det enda jag har att mäta på. Så att jag vågade inte det. Jag blev lite feg. Så då fick det bli den här lösningen istället. Då har jag använt den och tagit måtten ifrån, alla hjulvinklar och sådär, och så har jag liksom överfört dem till den här konstruktionen istället. Här har vi då en dummy-motor som vi har satt i, för vi vill inte hålla på och lyfta i och ur den här motorn som är färdig. För då kommer vi repa sönder den. Den här har en elev satt ihop, det är bara ett tomt skal, så vi kan labba runt med motorfästen och sådär. Den är tung ändå, den väger säkert 200 kilo fast den är liksom tom. Så det är väldigt praktiskt. Tittar man in här liksom, då kan jag se direkt att jag linjerar med bakaxeln där sen. När den sitter på plats, så det är väldigt praktiskt. Sen så när vi hade kapat bort det här då inser man ju att här var den lite sämre än jag trodde. Och sen så var vi tvungna att kapa ur golvet då för att kunna svetsa in balkarna här. Så att det ser ju eländigt ut. Det är mycket rostlagning, men det oroar mig inte jättemycket sådär. Jag jobbade som plåtslagare ganska många år, så att det kommer vi nog lösa ganska snabbt, inbillar jag mig i alla fall. Här bak i skuffen har vi också lagt ner en massa tid. Min elev Micke som har slipat det mesta här. Han är som en liten maskin. Man ger honom en uppgift och sen så kör han tills det är färdigt bara. Men det gör ju också att man ser hur eländigt det är. Vi har kapat upp lite hål här så att man ser ju rakt ut. Tog bort den sidan som var sämst. Det är några timmar där som ska plöjas ner såklart. Det ska vi nog få bukt med. Vintern är ju lång, tänker jag. Även om påsken är nära. Som sagt, vi hade som mål redan igår att den skulle stå på hjul. Precis innan vi skulle gå hem så nu slänger vi på hjulen och släpper ner den. Då insåg vi ju att fälgarna tog ju i fjäderbenen.
Då var det bara liksom att ge upp för dagen. Det var helt oförutsett. Jag har förutsett många andra hinder, men I didn't see it coming så att säga. Idag så ska jag och mina elever få ner den här på backen är tanken. Planen är att vi ska byta ut coiloversen som inte riktigt funkar nu mot BMWs original fjärde ben. Se om det funkar så vi i alla fall kan få ner på backen och se att vi har liksom, att den inte bara viker ihop sig som ett korthus när vi belastar den. Den här elevgruppen är ju helt fantastisk. De är ju så roliga att jobba med och det är mycket liksom bus och stoj, men de är också väldigt, väldigt liksom vetgiriga och vill lära sig. Så att det är en oerhört tacksam grupp att jobba med. Oerhört plikttrogna och har jag sagt att vi börjar 2:00, då börjar vi 2:00, inte liksom 1 minut över 2. Så att de ser till att jag skärper mig också, så det är väldigt bra. Idag är det 5 elever, vanligtvis är vi 7, men 2 är inte här idag. Så att det är Micke, det är Timoteo som är bröder och det är Erik. Och så har vi Jenny och så är det Ali och Michael som är borta idag. Tillsammans så är vi ett ganska bra team skulle jag säga. Han fick med det. Åh, fick du med det? Vi håller på att bygga ihop lite. Vi har fått bort alla sladdar i bilen och har fått ut sätena i alla fall. Det är en väldigt fin bil, ja. Men ja, visst, den kanske är lite gammal och rostig och dammig, men det gör inget. Den är ändå fin. Men för jävlig att hålla på att bygga ihop. Ja, det svåraste är ju när man ska försöka få ut någonting, man vet inte hur den sitter. Och försöka så här lista ut så här, var är det du sitter fast i? Lite svärord och bli förbannad på bilen när man inte går som man vill. Men det är som man får ta. Att inte ta sönder något man inte ska ta sönder. Vem är det som är busigast här då? Och det här borde vara jag. Det är mest jag som är busig. Men vad gör du här då? Jag skulle lossna på en grej. Den satt fast så jag fick hänga på den. Ja. Sätter in en BMW-stolar, kolla om det passar in. Jag skruvar fast en bult under på skruven så den sitter. Vad har du fått göra med den här bilen då? Slipat, stå ut motorn, slipat dörrar, bakluckan och motorhuven. Den ska testa sitta. När plankorna är bra. Åh jävlar vad trångt det var inne. Ja, men det är väl bara bra. Så då kan du uppe sitta så. Han som är kort. Tim, du är också kort. Ja, sitter man bra. Tutan funkar inte, det är dåligt. Men det finns ju inga batterier. Fixa en batteri då. Det var jag och en kompis som fick slipa allt. Det var mest så här dörrar och motorhuv och sånt. Det gick ju snabbt. Nästan typ 3 dagar. Du bara satt och lottade hela dagen. Ja, varför inte? Jag sa också att jag vill ha den lackad innan jul. Jag har skjutit på det lite, så under jullovet skulle jag vilja att den lackas. Så när eleverna kommer tillbaks efter jul, då ska den vara lackad. Och Har du bestämt dig vilken grönfärg då? ja, det blir en väldigt ljusgrön som heter vit. Sen du har varit här har jag nog ändrat färgschemat på den här säkert 5-6 gånger. Men har väl nu kanske slutligen landat i att den blir vit med någon typ av dekor som kanske är svart eller grå. Typ så tror jag att det blir. Men mina elever tycker inte alls att den ska vara vit. Svart. Rosa. Svart här alltså.
Som var rosa på motorhuven och alltihopa. Ja, men den såg ju jävligt bra ut, grön, men kanske så här, ja, runt grön eller blå kanske. Skulle se jävligt bra ut. Så att, vi är inte riktigt eniga där. Så att, vi kanske får dra det här i en omröstning. Vad tycker ni som tittar? Vad ska de ha för färg? Jag vet inte, jag är ingen expert på färg. Min tanke var ju grön, men sömmarna på stolarna är ju röda. Och då kände jag att rött och grönt, det blir lite julgran över det. Så att det är det som har satt käppar i färghjulet så att säga. Jag ska titta här. Toppe! Vart är skruvarna? Jag lagde den någonstans. Jag tycker det verkar som det är du som jobbar och killarna de bara sitter och gör andra grejer. Ja, ibland känns det så, men det får de väl göra. Jag klagar inte över det. Jag får ändå mer kunskap än dem. Här har eleverna jobbat hårt med att slipa bort all gammal färg. Så de här är ju faktiskt i bra skick. Lite grundfärg och lite slipgrund på det där, så behöver vi inte göra så jättemycket mer med dem. Samma sak med bagageluckan, också i bra skick. Och eftersom att jag jobbar med Pore Touring och liksom håller hårt i pengarna, så satsade jag på att köpa en ny huv som var lite skadad istället för den här fina huven som jag redan hade. För att jag ville byta grill på den. Jag ville att den ska ha grillen som är mellan 70 och 72. Och då är det en annan huv. Vi måste rikta lite då. Så att de har väl kört i någonting någon gång i tiden. Men jag tror att det ska gå att komma åt från baksidan, och gör det inte det, då får vi lägga i en ny bit här bara. Här är ju annekterat ett gammalt duschrum som vi också har som lite däckförvaring. Så här är grillen då som ska dit. Så ser den ut. Väldigt snyggt tycker jag med det här. Så att det som är roligt med den här på sätt och vis är ju att den här har ju liksom samma originalfärg som bilen har. Men det är den här grillen som satt på bilen från början. Så att den här delar ju liksom grill med typ Valiant och... Ja, det kanske bara är Valianten. Men den här är liksom... Så här såg Dustern ut. Fram till 72. Eller 73. Nu! Toppe! Kolla nu då! Nu jävlar! Skicka bild till din pappa sen. Ja, det måste jag göra. Nu Shit vad jävlar! låg den är ändå. Fan vad låg han var! Ja. Så att idag då testade vi med att sätta tillbaks original fjäderben som kom från BMW. Som resten av framvagnen kom ifrån. Då blir den ju väldigt hög nu fram. Så den ser ju lite lustig ut. Men jag ville bara se om det gick att jobba med det här, eller om vi ska fortsätta jobba med coilsen och med spacers. Jag vet inte riktigt. Den måste ju ner säkert en decimeter fram, så det är lite märkligt stuk på den nu. Sen har vi dragit lite luftslang så att vi kan fylla luftbälgarna. Jag ville bara testa så att det verkar funka. Men det känns ändå som en framgång att den står i alla fall på backen. Jag vet att konstruktionsmässigt så har vi gjort rätt i alla fall. Och den känns stadig och stabil. Nu går den ju liksom att rulla för egen maskin tänkte jag säga. Det går absolut inte för egen maskin, men med muskelkraft så går den att rulla. Nu veckan som kommer, då ska vi rulla ut den, slipa den plåter igen så vi får bort all grön färg så vi kan börja från scratch. Och sen efter det då så är det rostlagning på schemat. Så att nu blir det liksom lite parallelljobb här. Det blir lackjobb med liksom att slipa en plåter igen samtidigt som jag jobbar mer med det här mekaniska och få ihop den och få alla delar att funka. Och sen så kör eleverna liksom, när det här nu sitter på plats, då kommer vi riva ner framvagn och bakvagn igen och de ska få fräscha upp det. Vi lackar upp det som ska lackas, vi blästrar det som ska blästras och så vidare. Och sen då efter jullovet, när den förhoppningsvis är lackad och klar, då ska vi montera upp allting igen. Så att förhoppningsvis nu då blir det liksom sista gången som vi tar isär den inom några veckor. Tror du hinner då? Vi måste hinna.
Det går ju 3 arbetsdagar på ett dygn så det ska väl inte vara något problem. Det finns inte en sportmössa att jag inte är färdig till Elmia. Frågan är, kommer jag köra den av släpet för egen maskin eller kommer den behöva vinschassi? Det är bara det som är frågan. Färdig är den.